Hanna Fågelström var suverän och blev Sveriges bästa målskytt. Nytt spännande jobb som landslagsansvarig. Vad gör man då? Det handlar mycket om att hålla ihop helheten och planera egentligen för framtiden så att de som jobbar sen och utför mästerskapen framförallt bara kan få leverera det. Och då kan man väl dra det i två olika paralleller. En sak att hitta ett samarbete och en röd tråd från A-landslagen ner till ungdomslandslag och även juniorlandslag. Och se till att svensk handboll andas samma språk egentligen. Och sen är det också det här kontaktnätet med de internationella och europeiska förbunden och planering för mästerskap och även ha det här samarbetet och utbytet med andra nationer. Varför valde de dig? Ja, varför valde de mig? Jag tror att det har säkert flera anledningar för att de valde mig. En är såklart den bakgrund jag har som spelare men också som anställd i en klubb och i Sävehof och den erfarenhet det gav mig. Och sen tror jag också att det har påverkat en approach som jag haft på tv. Att det har i alla fall speglat någonting, både vad jag har för kunskap och också hur jag är som person. Att man är trovärdig i det man säger och det tror jag är viktigt. Och sen också att man kanske är en oslipad diamant för att kunna forma det lite. Men också någon som har drivet och vill driva det framåt över tid. Men tv-expert kan du ju inte fortsätta vara. Det är väl ett väldigt kul jobb. Kommer du sakna det? Det har varit väldigt, väldigt roligt. Som spelare gjorde jag 4 mästerskap. Nu har jag gjort 5 mästerskap som tv-expert. Det trodde jag inte från början. Första gången jag fick frågan 2 veckor innan ett mästerskap. Det var ju bara att tuta och köra och som tur var gick det bra. Jag värderade om jag tyckte att det var värt att släppa det för att det har ju varit väldigt roligt men det har också varit ett roligt extra jobb. Jag har inte gjort det på heltid och när jag väger de här för- och nackdelarna så känner jag att på förbundet kan jag verkligen gå all in och göra det över tid. Och jag tycker att rollen passar mig bra och den kommer vara stimulerande också. Du är ganska ung och lite oprövad i det här sammanhanget ändå. Ofta är det ju äldre personer som får den här typen av jobb. Hur känner du där? Att det är ganska offensivt och kanske då kul satsat av förbundet. Först och främst så känner jag en stolthet, vilket jag inte brukar kanske göra. Ganska återhållsam egentligen med vad jag känner och tycker. Jag vill hela tiden sträva och bli bättre och är sällan nöjd. Men jag känner att jag är stolt över att jag har fått den roll jag har och jag vill att det ska också inspirera till andra som är yngre och även som är kvinnor att det finns möjligheter att gå i bräschen i det och visa det. Så får vi se vad det leder till. Du kan inte riktigt slita dig från mästerskapen ändå, märker jag. 4 som spelare, 5 som expert. Och nu då får du chansen till många fler som ledare. Jag hoppas att det givetvis kommer att överstiga de här 4 och 5. Jag vill ju vara med på sikt. Och det är klart att min främsta uppgift är att förbereda laget, både ledare och spelare, så optimalt som möjligt. Men sen blir det ju grejen på mosen att få vara på plats och uppleva det och även vara en stödresurs om det skulle behövas som man inte har gjort tillräckligt bra inför eller någonting givetvis kan dyka upp. Men jag blir väldigt, väldigt glad att få vara närvarande där det händer. Det är ju sjukt roligt att uppleva ett mästerskap. Och då hoppas man ju att du kan få dansa lite i omklädningsrummet då efter en vinst, ett guld för Sverige i dam eller herr. Nej, jag hoppas det såklart att vi vinner medaljer. Sen om jag står och dansar omklädningsrummet, det tror jag inte kommer hända. Jag kan gärna iaktta när alla andra gör det, men jag kommer inte dansa omklädningsrummet.